Ja, här körde jag en annan variation med känsla när jag lirar lite mer runt trummorna. Och det är det som är så kul med trummor, för man kan variera sig så mycket hur man nu vill bygga upp det, va. Om man vill ha enkla takter eller lite mer flashiga saker man gör till. Det är det som är så roligt just med trummor, att man kan variera sig på ett så roligt sätt, på olika sätt, vad man nu vill spela. Så ja, det var också en kortis här. Men ha det nu så gott så länge, så ses och hörs vi snart igen. Hej då!